Välkommen till inkopplingen trappkorsbrytare del 4. Och det är så här att som vi har lärt oss sedan tidigare, när man har en trappbrytarfunktion så krävs det alltså 2 trappbrytare. Är det så att man behöver flera brytare, till exempel att man befinner sig i en sån miljö som kräver flera brytare, att man ska kunna tända och släcka på flera ställen samma armaturer. Låt säga i en hall till exempel. Och i den här hallen så vill vi ha flera brytare. Då måste man alltså sätta emellan de här 2 trappbrytarna någonting som kallas för en korsbrytare. Korsbrytare i sig själv fungerar ju på det sättet så att man kan placera flera korsbrytare emellan de här 2 trappbrytarna. Så trappbrytare ska alltid vara i början. En brytare är alltså en trappbrytare från början och en trappbrytare i slutet. Och däremellan så kommer det till exempel en korsbrytare eller 2 eller 3 korsbrytare. Alltså x antal korsbrytare kan man förlägga däremellan. Och vi ska se nu rent okulärt på de här. Och när man ser dem rent okulärt så ser de nästan likadana ut, de här brytarna framifrån. Trots att de har olika funktioner. Alltså de har ju samma funktion när det gäller att tända och släcka. Så alla de här 3 brytarna som vi ser framför oss kan du alltså tända och släcka på varsin brytare, vart du än befinner dig någonstans. Men funktionsuppbyggnaden, hur de är konstruerade, är annorlunda. Och det ska vi kolla lite längre fram. Men i alla fall, det vi ska lära oss nu, det är att med de här brytarna så har de samma prioritet alla 3. De tänder var och en och släcker var och en samma armatur eller armaturer. Vi ska se den här inkopplingen, alltså den här belysningsfunktionen. Trapp, kors, trapp, belysningen ur en krets, ur ett kretsschema förhållande. Då ser vi alltså att till vänster här så har vi alltså en trappbrytare. Och på slutet så har vi alltså en trappbrytare, precis som vi har sagt innan, att det ska alltid vara en trappbrytare från början och på slutet. Och korsbrytaren befinner sig då emellan de här 2, eller korsbrytarna. I det här fallet, i mitt fall, så har jag bara satt ut en korsbrytare. Och den är emellan de här 2 trappbrytarna. Det intressantaste av allt är om vi tittar lite närmare på korsbrytaren, så ser vi här alltså att ni kommer ihåg att den hade bara en brytarfunktion, va? Den hade ju bara en knapp. Det betyder alltså att trots att den har 2 bläck, så när jag trycker på knappen så kommer alltså båda bläcken då synkroniserat inta en annan position. Så de här 2 bläcken, de är alltså synkrona med varandra, så att de tar alltid samma position. Alltså slår du till så påverkar du också det andra bläcket också. Som ni märker med det här kretsschemat här nu, så har vi ju inte fysiskt kopplat ihop trappbrytaren med korsbrytaren och korsbrytaren med trappbrytaren till en lampa. Jag har inte kopplat ihop de här alls i en krets med varandra. Och då gör vi så här att vi kopplar in här nu fasen på första brytaren. Och så kopplar vi in mellantrådarna som går ifrån första trappbrytaren till ingången på korsbrytaren. De här 2 mellantrådarna. Och så mellantrådarna som går ut sen från korsbrytaren till trappbrytaren. Och sen ifrån trappbrytaren så kopplar vi ut alltså tändtråden som går
till lampan. Och sen är lampan eller armaturen sen ihopkopplad till neutral där, va. Så har vi en sluten krets här. Då ska vi se nu hur det här kommer fungera. Vi gör så att i det här fallet så är ju lampan släckt här nu. Och så gör vi så att vi befinner oss vid den första brytaren, alltså den första trappbrytaren. Och nu ska vi se hur det här fungerar när de här olika bläcken intar olika positioner. Vi börjar med att vi tänder med första brytaren, alltså första trappbrytaren. Då ser vi alltså att strömmen ifrån fasen går via första trappbrytaren. Den går via korsbrytaren. Och den passerar sen trappbrytaren, den andra trappbrytaren. För att sen gå till lampan där lampan tänds, va. Och så står den i förbindelse med neutral. Så får vi ett flöde här nu av elektroner. Nu gör vi så att vi går till den andra brytaren som är en korsbrytare. Och så släcker vi den korsbrytaren här nu. Och då ser vi helt plötsligt att lampan kommer att släckas. Det betyder alltså att strömmen kommer inte gå fram till lampan. Och det är så här det fungerar med en korsbrytare. Den har alltså två vägar som strömmen kan alltså gå. Precis som en trappbrytare. Och det är därför den samarbetar ju så bra med trappbrytare. Alltså kompletterar dem väldigt bra. Och nu går vi till den sista brytaren, alltså trappbrytaren. Och så får vi för oss där alltså att tända armaturen nu på nytt. Och då tänder vi den. Och då ser vi att bläcken där intar en annan position som gör nu att lampan tänds och strömmen kommer fram till lampan så att lampan tänds här. Och på det här sättet nu med en trapp-kors-trapp-funktion så kan man alltså med alla tre brytare tända och släcka samma armatur eller samma lampa här. Och här såg vi ur ett kretsschema-perspektiv hur de här bläcken intar olika positioner beroende på när du trycker på knappen. Alltså tänder eller släcker med knappen. Vi ska nu se också hur man kopplar in det här. Ja, då har vi ju lärt oss att innan man börjar koppla in det här nu så ska vi ju göra en enlinjeritning av det här nu, va. Så att det går betydligt lättare sen när vi ska koppla in det fysiskt sett. Så vi gör så att vi tar fram den här enlinjeritningen som vi har på en trapp-kors-trapp-brytare här. Och så tittar vi på den. Och då är det så att som vi har lärt oss sedan tidigare så har vi alltså centralen till vänster, va. Och sen har vi alltså en linjekabel som går ut, alltså en gruppledare som går ut till två stycken kopplingsdoser. Och ifrån den första kopplingsdosan så har vi alltså en trappbrytare. Vi känner igen den symbolen sedan den tidigare filmen. Och ifrån den andra dosan så har vi alltså kontakt till en korsbrytare. Och till en trappbrytare, den sista. Och då ser vi också att vi från den andra dosan så har vi också kontakt till armaturen. Och då ska vi se här nu hur vi ska koppla det här. Alltså hur vi ska rita in det här nu så att vi får med oss allting. Så att det går bra och rätt när vi sen kopplar fysiskt med kablarna. Och drar kablarna sen. Då ska vi se så här. Ifrån vad vi hade lärt oss sedan tidigare att det första vi bör tänka på alltid det är att få in ström i kretsen här, va. Och strömmen kommer ju från energikällan centralen i det här fallet. Så vi gör så att vi drar fram en fas som går alltså till den
första brytaren, alltså till den första trappbrytaren. Precis, vi har precis på samma kronologiska sätt som vi lärde oss också ifrån kretsschemat som vi såg tidigare här, va? Och ifrån den första trappbrytaren så kommer vi ihåg att det gick ut två stycken kommunikationstrådar eller mellantrådar. Och de här två mellantrådarna går alltså ut ifrån den första trappbrytaren som går till kopplingsdosan för att skarvas där för att fortsätta vidare. Och då kommer vi ihåg att alltid alla kablar som passerar en kopplingsdosa ska alltid skarvas på grund av att det är betydligt lättare då att kunna felsöka när man har dem skarvade. Alltså man kan ju mäta direkt på de här vagorna i så fall, eller kontaktbläcken. Och ifrån kopplingsdosan sen så går de här två mellantrådarna till korsbrytaren i mitten, va? Och så går de ner där för att sen gå ut ifrån den, va? Två stycken mellantrådar. Så två mellantrådar som går in i korsbrytaren och två som kommer ut. Precis som vi hade ritat i kretsschemaritningen som vi hade innan. Och de här två som går ut, de går upp till kopplingsdosan och fortsätter sedan när de har skarvats vidare till den sista trappbrytaren. Och ifrån den trappbrytaren sen så går alltså tändtråden därifrån som går hela vägen till armaturen. För det är ju det som är syftet med tändtråden. Det är ju att den ska kunna tända och släcka en lampa. En armatur. Och det är precis det den gör här. Den går till lampan. Och för att lampan ska kunna fungera också så måste det finnas en krets som är komplett. Och det betyder alltså att neutralen måste då dras också. Och då drar vi alltså neutral ifrån armaturen till centralen. Och så drar vi också fram jord till armaturen. Som brukligt där. Till centralen. Och då är det så, då har vi gjort en komplett enlinjeritning här nu. Och då kan vi använda den här som bakgrund när vi nu ska dra kablarna fysiskt sett på den här väggen. Och då ska vi göra så att vi ska se så att allting blir rätt här nu. Så då gör vi så att vi tittar hur man nu ska koppla ihop det här också. Ja, då gör vi så att vi börjar att titta på som kronologisk alltid. Vi börjar ifrån centralen. Och så gör vi så att vi drar ifrån centralen, alltså enligt enlinjeschemat med ledningsmarkeringarna. Så hade vi alltså ifrån centralen dragit en brun fas och en neutral och en gulgrön som är alltså jord, va? Och då gör vi så att ifrån centralen så drar vi upp till första kopplingsdosan. Alltså fas, neutral och jord. När vi kommer upp till kopplingsdosan sen så ser vi alltså att ifrån kopplingsdosan enligt vår enlinjeritning som vi har. Så ska det alltså gå ner till den första trappbrytaren, själva fasen, va? Fasen går ner och så skulle det också gå ner en mellantråd och en mellantråd som kommer upp där, då. Eller om vi säger att det går ner två stycken mellantrådar här, då. Så går de ner och då hade vi ritat dem som röda, men här har de alltså färgen vit. Och de här tre kablarna, fasen,
mellantrådarna kopplas då in i trappbrytaren som vi har under kopplingsdosan. Och där kopplar vi alltså in fasen på L som ledare. Och på de utgående pilarna så är det alltså där vi sätter fast ledningsmarkeringen. Och så går de här två vita kablarna eller mellantrådarna. De går upp tillbaka till kopplingsdosan. Och så fortsätter de till korstrappbrytaren. De här två kablarna. Och så går de in i korstrappsbrytaren. Och så går de ut ifrån brytaren för att sen gå tillbaka till kopplingsdosan ovanför korstrappbrytaren för att fortsätta sin färd till den sista trappbrytaren. När den har kommit till sin sista trappbrytare, de här två mellantrådarna, så går den alltså ut ifrån den sista trappbrytaren, alltså tändtråden. Och tändtråden går då hela vägen till armaturen. Och nu står alltså kretsen i förbindelse med armaturen. Och ifrån armaturen så går det alltså en neutral tillbaka till centralen. Och så givetvis också en jord som vi har framdraget till armaturen. Och här har vi nu en trappkors-trappbrytarfunktion. Tack så mycket för mig och lycka till nu med den här laborationen. Och så syns vi senare med nästa film. Hej!